Beef nummer 30, Frohnelucht Ballon mit über Öland, will man se hela ön. Okay. Från ballongen har man då 7 mil till horisonten. Jordens radie är 637. Så det betyder att den här är 637. Det här är också 637 mil. Mil pratar vi om. Så vi kallar den här som är x, hela den här. Så x. Så den här lilla biten där som vi kommer att räkna senare är 600, x minus 600, den här. Blir x minus 637 mil. Nej. Som vi ser, och det är rättvinklig triangel, så kan vi använda Pythagoras sats, så har vi x upphöjt till 2 är lika med 637 i kvadrat. Och därmed 7 i kvadrat. Tar vi roten ur till båda. Så har vi x är lika med 637. Roten ur av 637 i kvadrat. Och därför är det några som kanske ville se. Jag vill visa min skärm. Då så, roten ur, skiv sådär, och sen parentes. 637 upphöjt till 2 plus 7 upphöjt till 2. Så får man den där 637 1,038. Och så sen subtraherar vi 637. Så får vi de siffrorna. Det är mil vi pratar om, så om vi omvandlar den till kilometer så multiplicerar vi med 10 och sen omvandlar vi till meter så multiplicerar vi med 1000. Så fick vi 384,6. Så ungefär 384. Eller vill man omvandla i hela meter så eller 112 meter så ska vara 400 meter. Så den här som de efterfrågar är ungefär 400 meter.